الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. All love, peace och tacksamhet tillkom Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag vittnar att profeten Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وسلم är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda individ som vilseleder från den är den som är vilseledd. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Utan tvekan så har Allah subhanahu wa ta'ala valt ut den bästa månaden för oss, vilket är Ramadan, för att vi ska få nytta av det. Och under Ramadan så gör man en rad olika saker som en troende, en praktiserande muslim får nytta av. Och det har vi talat om, att be nattbönen. Vi har talat om att göra dua. Igår var det om istighfar. Att komma närmare Allah subhanahu wa ta'ala. Syftet med allt detta som Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: la'allakum tattaqun. Möjligtvis så ska ni frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Och många gånger så att när man får uppleva någonting, när det är, låt oss säga att det är karusell i staden. Vi säger, idag i Falkenberg kommer de ha karusell. Första dagen, mashallah, det är i stort sett alla människor som vill vara på karusellen, de kommer första dagen och andra dagen. Men sen mot slutet av sista dagarna, de flesta backar. Subhanallah. Och var finner man godheten? Man finner det i slutet. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, han rekommenderade oss att sträva efter det bästa av Ramadan, och inte bara efter de första dagarna av Ramadan, men däremot speciellt under de sista 10 dagarna av Ramadan. För att under Ramadan så har Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarat Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala sänkte ner Koranen, vägledningen, bruksanvisningen, saker och ting som vi ska implementera i våra liv för att vi ska följa den, för att vårt liv ska vara bra. Vad är detta Koranen? När kom den ner? Under Ramadan. Under Ramadan månad kom hela Koranen ner till första himmel. Och så Jibril alayhi salam under 23 års tid kom med det till profeten Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Profeten Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, som vi har sagt innan, han var väldigt generös, och han var ännu mer generös under Ramadan då Jibril studerade Koranen med honom. Yani med andra ord, Ramadan är lika med Koranen. Koranen är lika med Ramadan, och så kan man säga att de två är varandras spegel. Den ena speglar den andra. Men nu under Ramadan, utav allt annat som vi har talat om, en sak har vi inte talat om. Och det är att göra i'tikaf. Att bosätta sig i moskén. Att vistas i moskén under de sista 10 dagarna av Ramadan. Om Allah subhanahu wa ta'ala sänkte ner Koranen under allmaktens natt: inna anzalnahu fi laylatul qadr. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. الله سبحانه وتعالى säger i Koranen: vi har uppenbarat den under allmaktens natt. Yani lägg märke till namnet allmaktens natt, ليلة القدر. Under den här natten som Allah subhanahu wa ta'ala sänker ner till första himmel, vad är det som kommer att ske det nästkommande år? Yani subhanallah. Vad är det jag vill att Allah subhanahu wa ta'ala ska skriva om mig? Vad är det jag vill att Allah subhanahu wa ta'ala ska låta änglarna få veta om mig? Under allmaktens natt kommer det ner allt som kommer att hända ett år framöver. Så änglarna, vi har talat om änglarna när vi pratade om iman. Änglarna vet absolut ingenting vad som kommer hända imorgon. Ingen vet. Det enda som vet är Allah subhanahu wa ta'ala. Och han meddelar änglarna och de får sin uppgift. Yani till Allah subhanahu wa ta'ala tillhör det bästa exemplet. Om du jobbar på ett stort lager och sen företaget som du jobbar med, de har fått en order från ett företag. ICA har beställt från det lagret du jobbar på olika grönsaker och olika varor. På morgonen när du kommer till jobbet, innan du kom, du visste inte vad som skulle göras. Men du vet om att du kommer jobba. Änglarna är så, Allah subhanahu wa ta'ala har skapat dem. De ska utföra sina jobb. De vet inte vad som kommer hända. De får tilldelad sin uppgift under dagen. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala talar om jinn, att de brukar yastariquna sam', de brukar lyssna, försöker lyssna vad är det änglarna de tilldelas för information. Så Allah subhanahu wa ta'ala sänker ner under allmaktens natt allt som skulle ske under det nästkommande året.
Vad kommer den här uppgiften ifrån? Från al-lawh al-mahfuz. Det som är nedskrivet i al-lawh som Allah subhanahu wa ta'ala har hos sig, som Allah subhanahu wa ta'ala bort pennan 50,000 år innan han skapade himlarna och jorden att skriva. Han sa till pennan, enligt sahih muslim, awwalu ma khalaq Allah tabaraka wa ta'ala al-qalam, faqala aktub, qala wa ma aktub, qala aktub ma huwa ka'in ila yawm al-qiyamah. Det första som Allah skapade är pennan. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger till pennan, beordra den, skriv. Han sa, åh Allah, vad ska jag skriva? Han sa, det som kommer att ske fram till domedagen. Så varje år kommer det ner under allmaktens natt det som kommer hända. Vad ska en troende, vad ska en praktiserande, ska en fastande göra under den här allmaktens natt? När är det allmaktens natt? Hur kan vi uppleva det? Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen tydligt och klart, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. I Allahs sändebud hade ni ett gott föredöme. Yani subhanallah, Allah har inte sagt i Koranen, i Zlatan Ibrahimovic har ni ett gott föredöme. Eller i Zidane, eller vem är det som är, det är bara de som jag kommer ihåg som mina barn nämner. Och av de fotbollsspelarna, eller sångare och så vidare. Allah subhanahu wa ta'ala har inte sagt något av alla de här kända. Men vad är det han säger? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ومن كان متأسيا فليتأسى بأبي القاسم. Den som skulle efterlikna någon, så ska han efterlikna Abul Qasim, Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ar-rahmatul muhdat, barmhärtigheten som Allah subhanahu wa ta'ala har sänkt till hela mänskligheten. Människor som djur, naturen som universum, Allah subhanahu wa ta'ala skickat honom som rahma. Hur var hans tillstånd under Ramadan? Vad gjorde han under Ramadan? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enligt berättelsen från Aisha, enligt al-Bukhari, han gjorde i'tikaf de första 10 dagarna av Ramadan. I början alltså. Inte under en och samma Ramadan. I olika Ramadan. I början så gjorde han i'tikaf under de 10. Alltså han bosatte sig i moskén under de första 10 dagarna av Ramadan. Och sen året därefter så gjorde han under de mellersta 10 dagarna av Ramadan. Han bosatte sig i moskén. Sen mot slutet enligt Aisha att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kan i'tikafu, alltså i slutet av sitt liv. Han brukade göra i'tikaf, bosätta sig i moskén. Ägna sitt liv, ägna sina tankar, ägna sitt beteende, ägna sin tillvaro och närvaro och beteendet och allting invändigt för Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala har givit dig 365 dagar. Du ska bara ägna 10 dagar för Allah subhanahu wa ta'alas skull. Men i slutändan så är det för dig. Wallahi, den som har gjort i'tikaf i en moské och bosatt sig i moskén, wallahi, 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 om man gör det, sitt hjärta vill inte gå ut från moskén när det är iddagen, efter att, alltså, eller på kvällen innan iddagen. Man vill inte. Man känner att man kommer att lämna ett ställe. Man har varit närvarande med Allah subhanahu wa ta'ala. Man har kunnat göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tänk, vartenda luft som du andas in och ut, det är för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Vartenda blick, vartenda rörelse, vartenda sömn, vartenda, allt du gör i moskén, det är för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Så det är någonting som vi bör passa på. Vi bör passa på. Allah subhanahu wa ta'ala säger i surat al-Tahrim, vilket vi kommer inshallah till. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidad. Änglarna som Allah subhanahu wa ta'ala talar. Allah subhanahu wa ta'ala säger, åh troende, lägg märke. Allah säger inte, åh muslimin eller åh människor. Han säger nej, åh troende, ya ayyuhal ladhina amanu. Med andra ord, är du troende, lyssna vad Allah vill av dig. Vad vill Allah? Ta hand om din familj. Ta hand om din fru. Ta hand om dina barn. Skydda dem. Från vad? Från ett brinnande eld. Som kommer att brinna. Vad är det för bränsle den har? وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَ. Den kommer att vara igång av människor och stenar. Allahu Akbar. Vad är det som övervakar över den? Änglar. Änglar som vi har talat om. De lyder Allah. De gör så som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Enbart det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. En ängel har ingen lust, har ingen begär, har inga tankar, har inget egna åsikter. De har en uppgift. Och det är det de gör fram tills Allah subhanahu wa ta'ala låter dem dö. Det är de som övervakar. Varför hoppar jag över i'tikaf och nämner detta? Jo, för att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, enligt sahih muslim, vad är det han brukar, Aisha رضي الله عنها وأرضاها هن صاد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره.
وفاه محمد صلى الله عليه وسلم اللي عائشه اللي صحيح مسلم وصحيح وفاه محمد صلى الله عليه وسلم brukar de kämpa under de sista 10 dagarna av Ramadan det som han aldrig kämpa i andra dagar. Kämpa. Vad menas jag med kämpa? Sträva efter att göra goda saker. Sträva efter att göra det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Och enligt Al-Bukhari så från Aisha också. Vad är det hon sa? أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر الأواخر من رمضان شد مئزرة وأحيا ليلة وأيقظ أهله. بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم أم دي إيدهم سيستة تي داغنا أو رمضان سو فايدة هم بك يا سبحان الله شد مئزرة هندو تيل أصو بيكسان ودنتلت يعني من أن رؤود ندوية När du, vi tar samma exempel igen, när du jobbar på det här lagret och du ska lasta på tunga saker, vad är det du gör? Du går och hämtar ett bälte som du sätter runt om magen och spänner den ordentligt. Vad är det du menar? Nej, nu är det allvar. Nu ska jag jobba på rätt sätt. Nu ska jag göra det så som Allah subhanahu wa ta'ala. Nu ska jag ta tag i det. Nu ska det göras. Det betyder. Och det här Ahlul Ilm, de med, som kunskapsmänniskor, de har förklarat detta. Det här är typ ett tecken på att han satte igång för att göra goda saker för sig själv, för att lära sin nation, för att lära sina följeslagare, för att lära sina människor som kommer att tro på honom, för att lära dem han älskar, för att lära dem han älskar, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Shadda mi'zara. Yani, خلاص, han drog till och säger nu ska det göras på ett sätt, subhanallah. وَأَيْقَذَ أَهْلَهُ Och det är det som jag var inne på. Att man ska skydda sig själv och sin familj. Profeten sallallahu alaihi wasallam, vilket är bortglömt nu för tiden. Han väckte sin familj för att vara uppe om nätterna under de 10 sista dagarna av Ramadan. Subhanallah. Att vara uppe, att be till Allah subhanahu wa ta'ala, att göra zikr, att ominnas Allah, att göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Att nämna, att läsa Koranen, att göra saker och ting som är till nytta. Det är det han gjorde, subhanallah. Och ayqadha ahla. Man säger, Allah, jag har bråkat med frun, jag orkar inte. Khalas, inshallah, hon får kamma sig. Jag orkar inte väcka henne. Varför brorsan? Du vet, om jag väcker henne, hon kommer att gnälla och gnälla och gnälla. Så att, på grund av att hennes gnäll, så vill jag inte jag väcka henne. La ilaha illallah. Ja, det är sista 10 dagarna av Ramadan. Det kanske hon slutar att gnälla för att du börjar väcka henne. För att hon upptäcker att du bryr dig om henne. För att det är välsignade dagar. Ja, det finns ju olika aspekter att se på problemen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han väckte sin familj. Ayqadha ahla. Han väckte sin familj. Upp och be. Subhanallah. Och det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som säger, må Allah vara barmhärtig över en man som vaknar om nätterna och ber till Allah subhanahu wa ta'ala. Och sen innan fajr väcker man sin fru. Om hon vägrar, så då spiller man lite vatten över hennes ansikte för att hon ska vakna. Inte hämta den största dunken och bara hälla över henne. Nej, du ska inte duscha henne. Du ska typ väcka henne. Du ska störa henne. Yani inte, wallahi, det är de som önskar inte att hämta dunken. Att avtala med kommunen att hämta den allra största vattentanken som finns för att hälla det över henne. Subhanallah. Nej, han säger bara kasta lite vatten på ansiktet för att störa hennes sömn. För att verkligen när man får lite vatten på ansiktet då vaknar man till. Det är det som är tanken. Och likadant säger Allah subhanahu Allah sände Bussa sallam. Rahimallahu mra'atan. Alltså må Allah vara barmhärtig över en kvinna som gör exakt samma handling. Samma handling. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han brukade väcka sin familj. Ta tag i det här. Och så ahya leila. Han brukar vara uppe om nätterna. Be till Allah subhanahu wa ta'ala. Göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Inte sitta där och vara upptagen. Yani subhanallah, om du nu under de sista 10 dagarna av Ramadan, vilket är idag, vi fastar den 17:e dagen. Yani med andra ord, inshallah, natten till måndag, så kommer vi tillträda de sista 10 dagarna av Ramadan. Vill man göra i'tikaf, så kommer man in till moskén natten till den 20:e av Ramadan. Kommer man in till moskén innan maghrib och bosätter sig i moskén, och man ska välja helst en moské som jum'a äger rum, en moské som man har möjlighet till att duscha. Alhamdulillah, i Sverige nu, de flesta moskéerna som byggs eller böneplatserna, det finns enligt lagstiftningen att man ska bygga en dusch och det ska vara tillgång till det. Man väljer en moské där jum'a äger rum så att man inte behöver gå ut och lämna. Och subhanallah, man tillträder den här moskén natten till den 20:e av Ramadan och lämnar moskén om man vill göra i'tikaf, bosätta sig i moskén, när de säger att det är id dagen efter maghrib. När maghrib träder in,
Om man vet om att det är Eid dagen efter, så man ber med Maghrib och så lämnar man moskén och återvänder hem igen. Och det var profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, enligt Aisha, så han gjorde i'tikaf. Han bosatte sig i moskén de sista av hans år tills han dog, säger hon. Och efter hans döds bortgång, så vem är det som gjorde det efter honom? Hans fruar, våra mammor. De gjorde i'tikaf. De gjorde i'tikaf. Det här är också en signal för all svensk media. De säger, ni bestämmer över kvinnor och ni gör. Profetens fruar, sallallahu alaihi wasallam, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med dem allihopa. De gjorde i'tikaf efter profeten Muhammad, sallallahu alaihi wa alaihi wasallam. Det är det som händer. Vad händer under allmaktens natt? Vad händer under de sista 10 dagarna? Allah sänder bud, sallallahu alaihi wasallam. Han säger, taharraw. Leta efter, försök att uppleva. Vad ska man säga? Taharraw, alltså sträva efter att få uppleva allmaktens natt under de sista 10 dagarna av Ramadan. I en annan hadith, han säger under de sista 7 nätterna till Ramadan. Udda nätter, helst udda nätter. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han hade fått reda på när allmaktens natt skulle äga rum. Men Allah subhanahu wa ta'ala lät profeten glömma det. Fanusitaha, säger han. Så jag fick glömma det. Och vem är det som fick honom att glömma det? Allah subhanahu wa ta'ala. Varför? För att vi ska sträva efter. Om vi hade vetat att det är natten till den 27 till exempel, som de flesta tror, det kan vara natten till den 21, det kan vara natten till den 23, 25, 27, 29, ingen vet. Ulema brukar säga, den kan variera. Och andra säger den är fast, och tredje säger det är just den natten. Allah subhanahu wa ta'ala vet bäst. Så vad ska man göra för att kunna uppleva att vara på den säkra sidan? 10 sista dagarna av Ramadan. Vad gör man? Bosätter sig i moskén, läser Koranen, vänder sig till Allah subhanahu wa ta'ala, reflektera, lämna gärna mobilen hemma. Är det så att du måste ha en mobil, gå till de här gamla Nokia telefon 121-an. Jag säger inte 3310, den är för avancerad. 121, den absolut minsta telefonen. Med, som man brukar säga på arabiska, allo, bye telefon. En telefon bara för att säga allo och så bye, hej då. Inget annat, inte ens sms. Wallah, jag har en sån hemma. Jag, inte för det enda målet, men jag har en sån hemma. Subhanallah, till och med om du får ett sms, du kan läsa ett ord åt gången i displayen. Ett ord åt gången. Ja, du ska gå ner där 100 gånger för att läsa ett sms på 100 ord. Subhanallah. Är det så att du måste ha en telefon? Ta en sån telefon. Och mashallah, loppmarknaden, de är fyllda med såna telefoner. För en 10 eller 15 spänn, 30 spänn kan du få tag i en sån telefon. Ha det till det enda målet. Varför? För att inte bli upptagen med Facebook. Mashallah, man går in under de sista 10 dagarna av Ramadan och ser på våra syskon i islam. Mashallah, deras profiler. Yani att de har tid att uppdatera sin Facebook, sin Instagram och sin story. Ja, det är sin story på så Snapchat. Att de har tid till detta. Och de har inte tid att läsa Koranen eller göra dua. Det är skandal. Wallahi, det är skandal. Så vi behöver reflektera över. Se, vad är det Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss? Och göra det. Och sträva efter för att uppleva det. Vi lever detta året. Vi kanske inte lever nästa år. Vi lever detta året. Men vi kanske inte lever. Så det här allmaktens natt som Allah subhanahu wa ta'ala. Vad är det han säger? Khayrun min elfi shah. Men hurma khayraha faqad hurm. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala säger den är bättre än 1000 månader. 1000 delat med 12, 83,4 ungefär, avrundat. En natt bättre, alltså att vara uppe en natt och be till Allah subhanahu wa ta'ala under den natten är bättre än att göra ibadah, dyrka Allah subhanahu wa ta'ala 83,4 år i sträck utan avbrott. Natt, ja wallahi, en natt. Rahma från Allah subhanahu wa ta'ala. Det är barmhärtighet från Allah subhanahu wa ta'ala till var och en som är troende. Allah, en natt är bättre. Och vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Han säger, fihi laylatun hiya khayrun min alf shahr. I den, alltså i Ramadan, finns det en natt som är bättre än 1000 månader. Man hurima khayraha faqad hurim. Den som erövas dess godhet, alltså i Ramadan, Ramadan månad, i vilket det finns en natt. Den som erövas, yani, vad betyder erövas? Är det några banditer som har kommit till dig och snott det här godheten från dig? Ja, jag kan säga ja. Vilka är de här banditerna? Det är små shaitan som snurrar i våra hjärnor. Det är små banditer, shaitan, som sitter och får dig att gå till Facebook och Instagram och sociala medier och sitta där och gå hem och gnälla på frun. Brorsan, du behöver kanske semester från frun. Jag säger det helt öppet. Du kanske behöver semester. Lämna henne.
Gå till moskén och ägna din tid till Allah subhanahu wa ta'ala. Koppla det med Allah subhanahu wa ta'ala. Gör dua till Allah att han ska göra henne bättre. Du kanske går ut och hon är en annan människa. Vem vet? Allah subhanahu wa ta'ala vet bäst. Men det är tillfälligt. Profeten Muhammad s.a.w. han säger men huvima khayraha faqad huvim. Den som erövas dess godhet och sannoliken är den som är erövad. Subhanallah. Subhanallah, godheten. För vad? Hon är din fru 365 dagar om året. 10 dagar ägnar dem till Allah. Okej, jag kan inte göra i'tikaf, bror. Wallahi, jag jobbar och jag kan inte. Alhamdulillah. Kom till moskén under de här sista 10 dagarna. Var i moskén så mycket som möjligt. I moskén de kanske serverar futur. Alltså när man bryter fastan. Försök vara i moskén. Ät vad som helst. Ägna din tid till fajr i moskén så att du är uppe. Då har du i alla fall upplevt den. Om inte du gör i'tikaf, du kan ha upplevt den. Det finns ingen regel lika man måste göra i'tikaf för att få belöningen av allmaktens natt. Det finns inga sådana regler. Och vad är det man ska säga om man får uppleva allmaktens natt? Vilket man ska sträva efter de 10 sista dagarna. Aisha radiyallahu anha och ardaha, hon sa, åh Allah sände bud, har du sett om jag har fått uppleva eller fått reda på när allmaktens natt äger rum? Vad ska jag säga? Så säger han till henne, säg Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'afu anni. O Allah, du är den förlåtande. Och afu, på svenska säger vi den förlåtande. Man är egentligen den förlåtande som stryker bort syndet och tar bort den helt och hållet. Inte bara ge förlåtelse för den. Det är skillnad att bara ge förlåtelse, då finns syndet kvar i din sahifa, i din så att säga, i din, det som du har gjort. Men när det är afu, då har han gett förlåtelse för den och tagit bort den helt och hållet. Så profeten Muhammad s.a.w. sa till Aisha, säg Allahumma, o Allah, du är den förlåtande som stryker bort synderna. Tuhibbul afu, Allahumma innaka afuun karim. O Allah, du är den som stryker bort synderna, generös, älskar att ge förlåtelse. Älskar att ge förlåtelse, lägg märke till det. Vår religion som jag snackat om för ett tag sedan, den bygger på kärlek. Älskar att ge förlåtelse. Allah subhanahu wa ta'ala älskar det bästa för oss. Men vi älskar inte det bästa för oss själva. Tuhibbul afwa, älskar att ge förlåtelse, så ge mig förlåtelse. Han har inte sagt till henne, säg, o Allah, låt mig tillträda paradiset. O Allah, låt mig vara med profeten Muhammad. O Allah, låt mig vara lycklig i detta liv. O Allah, låt mig vara lycklig i nästkommande liv. O Allah, låt mig göra det. Vad är det Allah sände Musa alaihi wasallam? Jag har alltid sagt att jag kommer gnälla om den. Eller sahih muslim. Vad fick profeten Muhammad s.a.w? Innama utitu jawami al-kalim. Jag har fått samlingsorden. Han sa till henne en mening. Du är den som ständigt ger förlåtelse. Stryker bort synderna. Älskar att göra det. Så ge mig förlåtelse. Han sa det här meningen till henne. Och det säger allt. Om en individ får förlåtelse. Och en synder är borttagna. Och de är bortstrukna. Och de existerar inte. Och Allah har givit dig förlåtelse. På automatiken, du kommer komma in i paradiset. På automatiken kommer du träffa profeten Muhammad. På automatiken kommer du vara lycklig i detta liv. På automatiken kommer du vara lycklig i det nästkommande liv. På automatiken kommer Allah underlätta för dig. På automatiken kommer du känna dig lycklig. På automatiken kommer du vara en människa som gör nytta. Så att mina dyrbara syskon, sträva efter. Gör det som Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss att vi ska göra. Gör det som Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss att vi ska göra. Sträva efter. Det är en natt under året. En natt. Kan inte du göra i'tikaf? La yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah lägger inte en tyngre börda på en. Men jag vet om att du kan komma till moskén mellan maghrib eller mellan isha och fajr. Egentligen natten, den räknas till, den börjar efter maghrib. Efter solnedgången så har vi tillträtt den nya dagen enligt islam. Enligt vårt beräkningssätt. Varför tittar vi efter månen natt, alltså på kvällen innan man ska börja fasta eller man ska avsluta fasta? Jo, för att när man ser att det är en ny måne, det är då natten börjar och det är då. Och då kommer man in till moskén, tillbringar sin tid mellan maghrib och fajr. Och mellan maghrib och fajr, ja, vi snackar om 4 timmar. Brorsan, 4 timmar gånger 10, det är 40 timmar. Det är 40 timmar på 10 dagar som du ägnar den tiden. Jag vet om du kommer komma hem, sitta på sociala medier och snacka med dina bröder, bråka med frun och dividera med grannar och tjafsa med dina barn. Ja, stäng av allt detta. Kom till Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala och lägg allt åt sidan vad Allah subhanahu wa ta'ala
kommer underlätta för dig. Och du kommer bara se vad du kommer uppleva. Du är nära Allah subhanahu wa ta'ala. Det vi ska sträva efter. Och det är det som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har lärt oss. Han har gjort i'tikaf. Låt oss göra som honom. Hans fru har gjort i'tikaf efter honom. Låt oss göra som honom. All maktens natt som finns under de sista 10 dagarna av Ramadan är ingenting att missa. Även om du skulle bara göra 2 rak'at varje natt. Jag säger bara tips, wallahi. Wallahi, jag älskar det för Allahs skull. Tips. Gör 2 rak'at om natten. 2 rak'at om natten. Oavsett längd. 2 rak'at med avsikten till qiyamul layl under de sista 10 dagarna av Ramadan. För att garantera att du kommer uppleva all maktens natt. Och säg alltid under de här 10 dagarna: Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kan inte det på arabiska, säg det på svenska. Kan inte det på svenska, säg på engelska, på polska, på serbiska, på italienska, på latin, på vad som helst. Säg på vad som helst. Dua är tillåtet att göra på alla språk. Bäst på arabiska, på originalet. Kan du inte, kör. Men gör det hela tiden så att Allah subhanahu wa ta'ala ger dig förlåtelse. Att inshallah du blir lycklig i detta liv och i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta, hålla oss på den raka vägen och låta oss få uppleva allmaktens natt. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tuyassir lana laylatul qadr. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an taj'alna min alladhina yuhyina laylatul qadr wa taqabbal minna ya arhamar rahimin wa salli lahum ala nabiyyina Muhammad wa ala آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير. بارك الله فيكم.